morgon på er och välkommen till en ny vlogg. Idag så filmar jag med min andra vloggkamera. För det var så att häromdagen på Instagram så frågade jag så här vilken kamera ni föredrar. Om det är den här med liksom en vanlig bild. Eller min fisheye-kamera. Och grejen var att det blev liksom jämnt 50-50. Så då tänker jag, då tar jag och filmar med den här kameran idag. För jag är lite sugen på det och det var så himla länge sedan. Och sen får ni helt enkelt ta och säga vad ni tycker. Du vet, det här är första gången jag ser dig ska äta ägg. Mm, vi köper aldrig ägg. Passa på den nu och äggen. Ja, för att vi har bakat. Ska vi visa. Vårt mästerverk. Wow, muffins. Det är pepparkaksmuffins. Med apelsinglasyr. Jag ska äta det till frukost, får jag det? Nej, det får du inte. Varför inte? Du ska äta riktigt frukost. Du har ätit lite ägglar, det här med. Nej, tack. Men det som är på schemat idag. Det är i alla fall att ikväll så ska vi iväg till Växjö. Och vi ska på Ken, hur säger man ens hans namn? Ken Ring. Carl gillar honom. Så vi ska på det. Det är någon så här akustisk konsert eller vad man nu ska uppträda där, typ så här. Så det ska bli kul och så ska en av Carls kompisar följa med. Så det är ändå så här roligt så här att man åker och gör någonting. I alla fall det är inte så här att jag älskar honom så. Men ändå roligt att komma iväg. Förresten, jag gjorde mina naglar igår. Känns för himla bra, så nu är jag julig. Superfina blev jag. Jag är jättenöjd. Dock så drömde jag att de gick av i natt. Vilket var jättehemskt, för jag gjorde dem ju igår. Så det hade inte varit så kul. Jättejuligt och fint. Och förresten, den här videon kommer komma upp. Alltså, senare än när jag filmat den. Det blir så ibland, bara så ni vet. Så att idag är det... Jag vet inte ens vilket datum det är idag. Det är den 14 och det är lördag. Alltså det är sorgligt och alla pratar om det, men alltså seriöst. Men grejen är, alltså jag är typ egentligen inte superpåverkad av att det blir mörkare snabbare. Jag vet att jag har varit det typ tidigare år, typ, speciellt alltså när jag gick i skolan. Det var ju, ja egentligen allt var ju katastrof när jag gick i skolan, så att mörkret gjorde ju inte saken bättre. Men nu, jag blir liksom inte depp av vädret eller någonting nu. Det enda är typ att jag tycker att det är tråkigt att det är mörkt för att då kan jag inte ta bilder. Det är typ bara det. Nu ska jag ta och fixa mig. Det som är så skönt är att jag duschade mitt hår. Jag vet inte när jag gjorde det, igår kanske. Ja, så nu börjar jag fan inte duscha. Jag ska bara fixa till lite, så det är skönt. Det tar ju tid att fixa håret. Bädda lite kan vi göra. Kom igen. Dra upp gardinerna. Inte för att det kommer göra någon skillnad. Jag har nu sminkat mig lite, jag har satt på mig något vettigt istället för mjukisbyxor, vilket dock är väldigt vettigt. Klockan är närmare 12 och nu är det ju så att den här videon är i samarbete med Desenio.se. Älskar Desenio, det är ju då alltså en sida med posters och ramar och så vidare för att dekorera i lägenheten och hemmet liksom. Vi har ju tavlor här i vardagsrummet och över våran säng. De är alla från Desenio. Jag gjorde det samarbetet när Carl flyttade in hit. För då var det inte ens på tal att jag skulle bo här. Att vi skulle flytta ihop. Så att nu har jag tröttat på dem. För de var ju köpta till honom. Och inte för att jag skulle bo här. Så att de är väldigt snygga. Men jag tycker att de är för mörka. Det blir väldigt, väldigt mörkt. Jag vill ha mer färg och jag vill att det ska vara i silver så som... vad heter det? Spegeln där. Och sen så, här har ju Carl satt en bajentavla. Den ska jag supporta. Nej, vi har ju faktiskt kollat med den. Du har ju godkänt den vi har köpt nu. Vi ska alltså byta ut lite ramar och jag är så taggad på det här. Oj. Oh, nej, du ska inte nej. Ja. Här har vi en 30x40 silverram. Den ska upp på hyllan över tvn. Ja, vi har två stycken 30x40 där också. Och sen 50x70. Så då har vi två till sådana. Det jag tycker är bra med den här, det är att det inte är glas, utan det är liksom plexi. Typ. Så att, alltså, då behöver man inte oroa sig över det, att man ska råka tappa den här grejen. Silver 50x70. Här i har vi alla posters. Det var nice, de har ändrat sättet att skicka dem här på, vilket är skitsmart, för nu ligger de så här platt och inte så här hoprullade. Här
Alltså så snyggt. Grejen med de tavlan som är där, det är ju skog. Men det är väldigt mörkt. Väldigt mörkt, grått, svart och lite grönt. Men jag vill ha mer så här grönt. Så tar vi kaktusar som ska upp där. Den här ska upp över hyllan, eller på hyllan där. Den här, vilket håll man nu vill ha den. Så. Den ska också upp där. Sen har vi... Alltså så att ni ser, det här blir så mycket mer färg, mer grönt. Den ska också upp där. Sen har vi den här. Det blir skitsnyggt. Så det är postersarna och nu ska vi ta och sätta in allting i ramarna. Så ska vi sätta upp det på väggen. Even if you try, you wouldn't understand it. Maybe something's missing inside of you. Just a bit of sugar to that horrid bitter. Maybe you taste different. Hold up, baby, I can't sit beside you while you're going on about your simple life. Nothing left you thinking that maybe you're not different. Satt in alla posters i ramarna och alltså jag tror att det här kommer bli så fruktansvärt bra. Det kommer verkligen bli så mycket mer så här ljusare här inne. För att jag har stört mig på de här tavlorna för de är för mörka för det här rummet, med att vi har liksom ett mörkt bord, var en grå soffa, en grå matta, så blir det lite för mycket här. Men innan vi sätter upp de här tavlorna så vill jag bara dela med mig av en rabattkod som jag har. Och det är LISA10 som är 10% extra rabatt på deras mellandagsrea som de har nu. Och den här koden är alltså giltig från den 26 till 30 december. Men det gäller inte på ramar, handpicked och personliga posters, så ni vet det. Men allt annat så gäller den här koden på. Så jag lägger en länk till Desenio i beskrivningen. Och glöm inte att följa Desenio på Instagram också, de heter Desenio. Pretty simple. Ska vi ta och sätta upp några tavlor nu eller? Go on, blow up your ego. Your ego. Your undenying, undying ego. Oh look, here he goes. Stepping on toes. With his humble lacking everlasting ego. Alltså titta här. Det blir ju så bra. Så har vi grönt och grönt. Är du nöjd? Ja. Så nu måste vi bara tänka ut vad vi ska göra med de här tavlorna. Jag kan ju faktiskt typ ta med dem till skogen som vi kallar det hos mina föräldrar. Det hade faktiskt varit nice. Så kan de hänga upp dem där, kanske byta ut lite tavlor som de har. Det är faktiskt en bra idé. Men jag är skitnöjd. Jag tycker att det blir så mycket ljusare och fräschare. Det var, du måste hålla med, det var lite för mörkt med de där. Och jag tror att, alltså nu är det så mörkt ut också, så det kommer ju bli skillnad när det är så här fint solljus och sådär. Det blir skitbra. Nu är det lite senare, det hände en liten olycka där jag skar mig. Så vi behövde lösa det och sen skulle vi äta och sådär, så jag har inte filmat på ett litet tag. Men jag har fixat mig lite och nu är jag på väg till Espresso House. För att jag ska möta Emilia, en kompis, för att vi ska planera en överraskning till Emma som fyller år. Ja men typ när jag släpper den här videon, 26 december. Så vi ska ta en fika och planera hur vi ska överraska henne. Vi ska typ boka hotell och åka iväg och sådär, så det ska bli skitkul. Okej, nu är det säkert skitblurrigt, men jag är på väg hem, det regnar, alltså ripp mig, jag kommer behöva föra mitt hår. Men allt har gått jättebra, vi har planerat och jag är så taggad, det ska bli så himla kul. Men nu måste jag ta mig hem. Förresten, glöm inte att signa upp er för info, VIP-rabattkoder och förturer för den kollektionen som jag släpper med Naked. Jag lägger en länk till i beskrivningen. Det går superduper snabbt. Man tar bara och skriver in sin mailadress och sen är man med på tåget. Så att, ta jättegärna och gör det. God morgon, nu är det söndag. Det är dagen efter, klockan är 20:10 och vi sitter i bilen på väg till Markaryd. Men, innan vi berättar vad vi ska göra. Nästa står ju redan i titeln kommer gå. Men innan vi pratar om det så måste vi prata om igår. Vad tyckte du om igår? Var det bra? Ja, jag gillar det. Du gillar det? Jag tyckte att det var väldigt bra. Jag tyckte att han var väldigt så down to earth. Ja.
för att, drumroll, vi ska åka och träffa en katt. En ragdoll i en markarid. Alltså, ja, vi ska skaffa katt och jag håller på att dö inombords. Alltså, vi har ju sett bild på den här lilla katten nu i flera dagar. Alltså, jag dör så söt. Alltså, han är ju samma färg som Vincent, som är en av Karls föräldrars katter, som jag kanske har sett tidigare, som jag älskar. Alltså, den färgen är så fin. Den är så fin. Varför vi bestämde oss för att skaffa en katt, det är väl lite på mig här. Jag har pushat på det. Fast du vill väl ha en katt? Ja, ja, jag vill ha en katt. Ja, men du gillar ju djur, så det är inte det. Men det, alltså jag känner att jag vill ha en liten kompis. För grejen är att hos mina föräldrar och alltså, under min uppväxt så har vi haft så mycket djur. Så att nu när jag inte har några djur så saknar jag det skitmycket. Alltså jag typ grinar när jag åker från skogen, alltså som vi kallar hos mina föräldrar, när jag åker därifrån, för att jag kommer sakna djuren så mycket. Och alltså vi måste typ då och då åka och klappa Karls föräldrars katter, för att jag har sån kattabstinens. Så vad passar bättre än att skaffa en liten kisse då? Och den vi ska träffa nu, det är en hane. Och ja, vilka färger? Vad hette det? Blå bicolor. Blå bicolor. Är han 6 veckor nu? Ja. Ja, 7. Ja, och han är leveransklar i slutet på januari när ni tar läcker. Så antagligen kommer vi tinga honom idag. Det är så tängen. Jag ska visa er bilden på den där lilla katten. Och okay, vi har ju redan, eller jag, alltså jag har ju totalt bestämt mig för ett namn nu. Men vi säger inte. Eller ska vi säga det? Ska vi säga det? Ja, det spelar ingen roll. Ja, men tänk om någon snor det. Nej, det får inte barn vi ska skaffa här. Det var ju en annan sak. En liten Alfons. Jag dör. Alltså titta på det här. Klart det här är en Alfons. Alltså jag tycker att katter, alltså de är så söta. Och de ser så fåniga ut. Så klart ska han ha ett fånigt namn också. Liksom Vincent och Otto typ. Och Hugo, som era katter heter. Alltså det är så fånigt och så gulligt. Så Alfons, Iris. Den är så fruktansvärt god alltså. Och så blir jag itvingad en cheese. Yes, I need to eat, but I can't eat in the morning. Vi har köpt snacks och dricka för att överleva.
simpelt för oss att äta idag. Ska se, vi har spaghetti. Har jag mätt ut här. Köttbullar. Och det här, pastasås. Jag har faktiskt ätit sånt här, så jag vet inte. Men det blir nog bra, tror jag. Välbehövd sådan. Och nu ska vi ta och lägga oss, för att vi är så fruktansvärt trötta. Alltså det har varit två otroligt hektiska dagar, om jag säger det själv. Men det har varit så himla kul, och jag hoppas att ni har tyckt det var roligt att hänga med oss. Och jag längtar så mycket nu till Alfons. Alltså det är det enda vi pratar om, typ. Lilla Alfons, alltså. Han är så söt. Men glöm inte nu länken i beskrivningen för att signa upp er för kollektionen. Väldigt, väldigt viktigt. Och jag ser så mycket fram emot det. Det ska bli så himla kul. Men ni får oss jättebra tills vi hörs i nästa video. Hej då!